man lägger ut ett transponder där mitt under pågående ubåtsjakt i Hårsfjärden. Ja, det skulle ju vara landsförräderi helt enkelt. Man kan inte acceptera främmande ubåtar mitt inne i det mest hemliga området i Stockholms skärgård. Håll dig borta från Ölander. Det är ingenting för dig. Det du pratar om, det hände för 30 år sedan. I assume that the Secret Service is already involved. Han var jävligt hotfull. Han sa att han visste saker. Han sa att det var vårt fel, att sonen var död. Pappa, har det hänt något? Ni måste vara försiktiga. The secret is to have the sense to look in another direction. Många huvuden ska rulla om det du säger nu ska vara sant.